Och vår nästa talare är Sanna Westin. Hon är författare, journalist, gode man, flyktingaktivist, sakkunnig i goda råd. Och nu är hon här också. Välkommen. Tack. I sin regeringsdeklaration så sa Fredrik Reinfeldt att Sverige ska vara en fristad för människor som flyr undan förföljelse och förtryck. Och vår asylpolitik ska vara human, rättssäker och ordnad. Men vad är en human politik? Är det humant att småbarn som fått skydd i familjehem ska tas därifrån och utvisas för principens skull? Är det humant att 12-åriga Lina är den som måste sköta om mamma när hon är sjuk för att mamma är papperslös och inte får vård? Och vad ska vi säga om Rafik? Han som har blivit svårt sjuk av de förfärliga upplevelser han har med sig från hemlandet och av skräcken att sändas tillbaka. Han som bara blir sämre eftersom hans föräldrar mår lika dåligt och inte kan ge honom trygghet. Är det humant att sånt förminskas till en fråga om ifall sondmatning möjligen kan utföras lika bra i hemlandet som här? Ibland får jag frågan direkt från barnet. Jag har redan sagt att jag fick stryk i häktet, att de vuxna gav sig på mig, säger Sadi. Jag förstår inte varför jag måste åka tillbaka. Jag har ont i magen när jag tänker på det. Jag kan inte sova. Abdul säger: jag förstår inte vad hon på Migrationsverket menar. Jag har redan sagt att jag inte fick någon säng på Malta. Att jag måste ge någon vuxen kille om att få sova i hans säng. Jag hade ingen mat. Nu säger hon att jag ska åka tillbaka dit. Jag har åkt till Etiopien och sen Malta och så Italien, Frankrike. Jag vet inte var jag var sen, men jag kom Danmark och Sverige. Jag reste tillbaka till Malta för de sa att jag måste. Men den gången fick jag ingen säng och då reste jag tillbaka hem. Men det gick inte att komma hem för kriget. Och då åkte jag Etiopien igen och Italien. Men i Italien satte de mig i fängelse och sen skickade de mig till Malta. Och på Malta gav de mig papper och sa åt mig att sticka därifrån och inte komma tillbaka. De sa att de strukit mig. Jag förstår inte, jag tycker inte att Sverige har rätt att säga åt mig och åka tillbaka till Malta igen. Det här som Sadi och Abdul beskriver, det kallas Dublinförordningen. Och meningen är att man bara ska kunna söka asyl i ett EU-land. I praktiken så fungerar det så att många ungdomar inte får skydd någonstans. För det första landet som råkar ha tagit deras fingeravtryck kan råka vara ett land som inte skyddar dem. Sen är alla dörrar stängda. Det är inte barnets bästa som styr var ett ensamkommande barn får söka asyl. Det är signalpolitik. Det land som släppt in en person i EU ska också få ansvaret för att pröva asylansökan. Det säger Dublinförordningen. Det blir som ett straff från de andra EU-länderna. Ni släppte in honom, ni får ta honom. Allt är signalpolitik. Kom inte hit, signalerar Malta, Grekland och Italien genom att behandla människor som skit. Kom inte hit, signalerar Sverige till föräldrar på flykt genom att hindra familjeåterförening. Stanna inte här, signalerar Sverige genom att neka papperslösa vård och skolgång. Problemet är bara att alla har inte ett val. Signalerna hjälper inte dem. Men signalerna är hotfulla och de kan bli livsfarliga. Det finns inga lagliga vägar att resa för asylsökande. Så att för att ta sig ut från en livsfarlig situation måste man vända sig till smugglare. Förr kunde en förälder göra det och sen kunde barnen få komma efter lagligt som anhöriga. Med Sveriges nuvarande orimliga regler så kan barn från vissa områden i kaos bara få uppehållstillstånd om de först lyckas ta sig hit. Och det betyder att de måste åka med smugglarna och överleva. Och ibland satsar familjerna alla sina pengar på tonåringen som får resa ensam. Kan någon vara förvånad över att barn hittas bland de som dött under smuggelresor? Är någon förvånad över att antalet ensamkommande flyktingbarn ökat? Men Sverige har ju bett om det. Vi har ju gett de signalerna. Vi stryper möjligheten att resa lagligt. Vi har gjort det svårare för familjer att hålla ihop. Sverige ska vara en fristad, säger Fredrik Reinfeldt. Jag tänker på pojken som trodde han fått en fristad. Han har varit papperslös sedan han var 13. Han har bott i det ena landet efter det andra och bara blivit dumpad av vuxna som inte tagit ansvar. I Sverige har han fått gå i skolan för första gången. Han drömmer fortfarande mardrömmar om nätterna.
Men för första gången i livet så blir han lättad på morgonen när han kommer på att han är i trygghet. Bara det att nu har han fått avslag och han kommer att bli papperslös igen. Han blir papperslös här om han går under jorden, eller så blir han papperslös i något annat land. Och vi hade chansen att göra honom till en kille som går i skolan och spelar fotboll. Och vi tog inte chansen. Kom inte till mig och säg att det är humant. Och det är inte bara en. Jag hör av de här grabbarna en ny varannan jävla vecka. Det är inte ens rättssäkert. När ensamkommande barn kommer till Sverige så hålls det första förhöret utan någon god man eller advokat. Ibland blir det ett eller två möten till på det sättet. Under de här första intervjuerna handlar allt om vad man har för handlingar och hur man kan bevisa sin ålder. En del ungdomar får sitt födelsedatum ändrat vid en sån där första intervju. Många får sin trovärdighet ifrågasatt utan att någon har förklarat att alltihop går ut på. Så småningom får de i alla fall den flesta en advokat. Men blir det tal om att man kanske är ett sånt där Dublin-fall, då får man ingen advokat. Man får inte ens advokat innan beslutet fattas. Dublin-barnen får alltså ingen hjälp med att få stanna i Sverige om de råkar ha någon släkting här eller någon humanitärt skäl. Att överklaga utan advokat är inte så lätt om man är ett barn som inte har en aning om hur det fungerar. Kom inte till mig och säg att det är rättssäkert. Det är faktiskt inte ens ordnat. De flesta ensamkommande barnen har passerat flera länder innan de kom hit. För de som får avslag här så är resan inte över. De lämnar ungdomsboende för att fortsätta klara sig själva. Här eller som tidigare till något annat land. Det är inte hit de var på väg. De var bara på väg någonstans där de kunde få trygghet. Om resultatet av politiken är att ett par 300 barn om året försvinner och blir papperslösa. Många av dem ensamma, föräldralösa. Om resultatet av politiken är att det finns ensamma barn på flykt som sover ute här i Stockholm. Om journalister som gör reportage i kartonglägren i Italien eller under broarna i Frankrike ständigt stöter på ungdomar som pratar svenska. Då har Sverige faktiskt inte en ordnad asylpolitik. En politik som skapar papperslösa ungdomar är inte ordnad, i varje fall inte välordnad. Men nu går vi till beslutsfattarna och frågar vad de tänker göra för att asylpolitiken ska bli human, rättssäker och ordnad. Jag har några förslag. Se till att varje barn intervjuas av en tjänsteman med barnkompetens. Se till att varje barn får med sig en god man och en advokat med barnkompetens från början. Se till att tolkar är auktoriserade och finns på plats i din telefon. Se till att eventuella åldersbedömningar görs av barnläkare. Se till att barn får behålla sin advokat även om de blir ett Dublin-ärende. Se till att god man och socialen behåller sitt uppdrag för barnet så länge barnet finns i Sverige, precis som det står i lagen. Alltså att god man, socialen, advokaten, vården finns för varje utsatt barn i Sverige, det borde väl ändå vara basic. Steg ett. Steg två. Låt varje barn som söker asyl här också få sin asylansökan prövad här om det inte skulle vara till skada för barnet på något vis. Enligt Cecilia Malmström, hon som är EU-kommissionär, så finns det ingenting i Dublinförordningen som hindrar Sverige att göra så. Okej, då låter vi frågan gå till Tobias Billström, han som är minister för asylfrågor. Han har fått frågan, och det är riksdagen och i pressen. Han vet att asylsökande ungdomar som skickas till Malta från Sverige riskerar att hamna i mögliga militärtält eller i containerbyggnader där hundratals personer förvaras i samma rum. Han vet att det rör sig om förhållanden som vi knappast skulle acceptera för höns. Men Tobias Billström säger inte att det är förfärligt att överföringen av barn genast måste stoppas. Men han säger att det skulle ge fel signaler att stoppa överföringarna. Det skulle ge signaler till de länder som missköter sig och fortsätta med det. Ursäkta, men jag hänger inte med. Det som pågår nu är väl precis att Sverige ger signal att det är okej att behandla barn hur som helst. Straffa gärna EU-länder som låter barn leva i misär och misshandlas. Men sluta upp med att använda levande barn till att signalera med. Jag skulle vilja sluta med att ge en signal till Billström och kompani. Så här låter den. Vad vill vi ha? Humanitet. Vad vill vi se? Rättssäkerhet. Är ni med? Ja. Vad vill vi ha? Humanitet. Vad vill vi se? Rättssäkerhet.
Vad vill vi ha? Humanitet! Vad vill vi se? Rättssäkerhet! När? Nu! När? Nu! När? Nu! Tack! Tack så mycket, Sanna. För er som går förbi så ska jag säga att det här är en manifestation för barnets bästa i asylprocessen. Rätt att stanna, rätt att återförenas.